Björkebaum, Ahonen tillbaka mot Björkebaum som blir lite fasthållen men ändå kan rulla bollen i mål. Ante Björkebaum gör 1-0 för Sirius. Och då får man utdelning till sist. Han blev lite fasthållen i första läget men kunde rycka sig loss och peta in den där bollen i mål. Och Ante Björkebaum gör sitt första mål för säsongen. Han som har varit borta i 2 år på grund av skador. Lyckas ta sig loss. Han är ju bombsäker i avslutet. Framspelad av Ahonen. Svåra knäskador har stoppat Björkebaum från spel i 2 år. Här med lyftningen. Han är ända ute hos Astvald. Sundgren tillbaka ut mot Astvald. Hårt inspel och nick i mål! Peter Samuelsson nickar in kvitteringen i den 87:e minuten. Ja, sett Samuelsson i spel i straffområdet. Det gör man nu. Och då är Samuelsson där och nickar in sitt 8:e mål för säsongen. Degerfors biter sig fast på offensiv planhalva. Inlägget från Astvald är riktigt bra. Och det är Samuelsson som går upp och vinner duellen mot Oskar Persson och ingen chans för Andreas Andersson att hinna reagera. Det är ett bra nickläge i den första halvleken, Samuelsson. Men han får ett läge till. Ja, då är det kvitterat.